Välkomna till 2021 års Gnusmok. Den viktiga kompetenstävlingen inom divisionen som visar vem som är nummer ett. Numero uno, head honcho, top shot, the man, rätta kalibern och så vidare. Idag har vi i princip 10 brytpunkter. Vi startar från Gudauta, som vi har gjort tidigare. Sen har vi en forceringsbrytpunkt. Sen har vi M2, där ska vi fälla bomber i rätt tid. Sen har vi M3, det är vår startlinje, så vi har flygande start, precis som tidigare. Och sen har vi våran FARP, det är där vi i princip alltid landar och tankar och omladdar. Sen har vi M5, det är ett mål för robot 05. M6 är dykbombning med obromsad sprängbomb. M7 är attackraketer. M8 är för automatkanon. M9 är lysbomber. Och sen landar vi på Kutaisi. Har ni alla kollat på briefingen innan som har legat ute? Ja. Ja. Svar ja. Det är några små ändringar, men inga större justeringar. Som ni ser på kartan då, så vi börjar på Gudauta. Bryter över Sukumi, går in. Målet ligger i anslutning till Sukumi Babushara. Och där planbombar vi med bromsade sprängbomber. Med CCIP. Så kommer vi ha fått, alla kommer att ha tiden 15.30 som starttid. Och innan dess får man då inte passera startlinjen. Baltic Blue tar banan. Shooter sticker bana 15. Syns i luften. Inte särskilt vältänkt. You and me both. Men det får vara vad det är. Så jag kan lyfta bana 15. Känns det då bana 15? Baltic Blue, bomber iväg. Ja, man vet ju att man ligger rätt i tid när man håller på att köra in i tre andra som kommer att korsa. Yes! Perfekt. Fan, tjuvstart. Ja, jag är lite orolig för Erik där, om han fick en tjuvstart eller inte. Ja, vi får kolla. Enligt CK så var det ju helt lugnt och jag hade ju redan blivit omkörd av två stycken, så att...
Det var lite det jag tänkte också, att okej, okay, jag ligger nästan lite längre bak. Bättre att jag i såna fall får straffpoäng för lite sen än att jag får straffpoäng för tjuvstart. Ja, man får inga straffpoäng för sent. Man är bara inte först vid B4. Ja, men då så. Man får släppa Burnley sank som vanligt, va? Ja. Okej, okay, tack. Jag fixar banan. Det var bara jag som hade konstiga regler. Skippet också. Vilken i vägen för mig? Nej, det var ju i tävling för att uppmuntra tävlingsinstinkten som man fick dumpa allting. Och då slänger jag bisket av banan. Chester, kort för någon. Yes, Chester, du kan komma ner. Jag gör av banan när som helst. Och jag vet inte som jag ska göra. Mm. Då vet ju folk att man är på väg ingång. Yes. Jag vet inte en mil bort. Söket, har du brutit över banan? Negativt, det är en minut kvar. Då får du landa. Säg bara till när du bryter, vet du. Och så vet ju alla att du går in och på medvinden efter det. Jag vet, jag har inte sagt det än. Nej. Men du behöver inte säga så mycket innan dess, menar jag. Nej, men det är väg. Det är inte det att jag inte vill höra din värnaste. Är det bara jag som har horisontlinjen väldigt långt ner och med autoblodet så är blåset till vektorn på horisonten? Jag hade det på konvojerna. Ja, Airfix lämnar konvojområdet. Spenderade alldeles för mycket tid här, tror jag. Men det var så roligt! Yes, då får vi se om min taktik fungerar bättre då. Den här är ju aldrig. Jo då, det gjorde den. För den flög du på en linje, ja. Kolla hur mycket som står i brand efter en pass dock! Det där var snyggt. Det lyckades lite bättre. Ja, det syns! Ja. Alltså, jag tror att det är det Akan-kapseln är gjord för. Man dyker längs en vektor, så tömmer man hela Akan-kapseln på ett pass och sen så drar man. Jag är övertygad om att det är det Akan-kapseln är till för. Det var så uppdraget var, eller ska man säga, uppdraget var gjort också. Det var att man skulle kunna göra en Grand Slam genom att dra så. Okej, okay, då har jag lyckats med någonting idag. Bra. Ni kan gå in nu och så tar yes, jag... Yes, 20 går in. Men ni... No. Klippar 20 km till målpunkt 6. Jag hoppas inte man kan få minuspunkt, för jag vet inte varför det är så här nu. Ja, men om du fick väg en bomb och den träffar i mitten så kan du ju ändå få poäng. Ja, där man någorlunda i mitten skulle jag säga. Vad som är kul är att jag gör flera pass och släpper typ en bomb i taket. Jag fixar rifle. Kör du på vägen ut för, och på vägen för pass 2? Då är jag på väg in på pass 2. Jag är 10 km bort. Så Kjurde, du kan nog kanske vara för mig. Okej, okay, jag håller på att kolla efter Airfix vapenträff. Ah, där kommer hans robot. Det blev inte så illa som jag trodde. Jag fick kämpa mot autopiloten här. Jag hade problemet i att jag hade ju glömt av att stänga av Akan-kapslarna, så det gick ju jättebra. Man fick ladda om på färperna. Ja. Eller krysset. That's what it's for.
Kan jag skjuta? Även om man ska landa där, det betyder inte att man ska ladda om. Okej, då byter jag igen och tar en 360. Okej, du kan gå in stråket. Biscuit, jag är klar. Okej. Inte för att det gick så bra, men det var nära nog. Ja, stråket hinner. Okej, stråket lossa. Okej, kan man få MRC landing snart? Eller jag tar FF. Du kan ta efter mig. Det är inga problem. Oh. Då tar jag dem så lite. Då skippar jag bara person. Ja, jag är av banan i alla fall. Hur långt av banan? Ja, jag är av själva banan så att du får inte använda taxibanan som landningsbana. Det hade jag inte tänkt mig heller. Ja, men nu har den för att se vad jag ska landa. Halva tiden. Någon inbound krysset? Ja, jag är där, det. Misket. Har du fattat? Så du jag kan landa? Du kan landa. Okay. Jag är av banan. Okej, tack. Skyll inte på mig om det tar tid att ladda om. För nu, rent tekniskt sett blockar jag, men rent tekniskt sett så laddar jag om samtidigt. Det är mycket extra kort finalkurset. Någon på final på krysset? Ja, det är biscuit. Då startar Rabbit sen. Skriper startar efter Rabbit. Medan jag står här och tankar 60% och laddar om så sticker på toa. Jag är nog också. Ja, men för helvete vilken liten blåsa du har. Vi drack en flaska efter simningen, alltså precis innan 37 typ. Och jag har bara fått 40%. No guts, no glory är mitt motto för nästa del. Tänker göra någonting som jag tror inte jag har lyckats med det här en enda gång. Söker lyfter från kurset. Du kommer stanna först. Är det någon som är på final till krysset? FTG säger att det inte är det. Jag startar på din högersida. Söket. Okej, ingen aning, men jag kommer lyfta till vänster. Ja, det är dumt om du lyfter kraftigt höger. Jag går rakt fram. Omtag gav det minuspoäng. Nej. Nej, bra. Eller ja, det beror på. Lysbomber gav det. Måste man ta upptagningspunkten igen? Nej. Nej, bra. Om det inte är upptagningspunkten du har missat, då behöver göra omtag på. Shooter i avbanan har lyft. Baltic Blue är på väg. Och då tar jag och lyfter. Jag kommer in mot krysset söderifrån nu, Biscuit, så är beredd på det. Jag försöker hålla mig från banan. Okej. Jag var precis i mitten. Jag ser det i alla fall. Okej, så. Då är jag av med banan. Jag fick bryta över krysset. Jag kunde varit smart nu. Och jag bara, det har du kunnat många gånger. Shooter fick iväg sina lysbomber. I alla fall några av dem. Rabbit fick till slut iväg sina bomber. Dock inte mycket fallskärm på dem. Men... det är därför. Här fick finalkrysset. Man måste bryta.
Frodo på väg till Farpa Adam. Mina lysbomber hade kunnat gå bättre. Krysset. Nu har jag pratat klart med min dator. Lagom hård landning, men inte tillräckligt hård i alla fall. Nej, du kan alltid starta och testa igen. Hade tänkt det, men jag hade tänkt att ladda om först. Vad var det för mål på för Arak? Det var konvoj. Konvoj. Söker du bryta över för Arak nu? Det var flyga lågt som gällde till Arak. Ja, du behöver inte flyga lågt hela vägen, men bara du gör det en bit av vägen. Yes, jag förstår. Skip in final, Kutaisi. Ja, Skip, om du landar nu så tror jag du är först i alla fall på att landa. Så jag taxar pappa Adam. Åh, fan! Shooter upptagning. Jag ser något, en röd liten måltavla där nere. Där nere? Hur jävla högt upp, hög upptagning gjorde du? 12 000 meter. Vi ser ett kurs inbound. Shooter har slutfört anfallet med, om än med vissa misstag. Vilket läge ska man använda för lysbomber? Rätt läge? Nej, det säger mig inget. De sa inte till mig, så... Det är inte meningen att det ska säga dig någonting. Det här är en divisionstävling i införvärvade kunskaper. Jag har typ bara gjort det 2-3 gånger i mitt sex, liv, så... 6, 5, 4, 3, 2. Ja, vi ska inte använda attack. 0! Men... Det är ju det jag använder nu. Jag landade lite sent, Jonathan. Jag vet, jag landade lite sent och förlorade alla mina poäng, eller hur var det? Nej, men det var snyggt om du satte ner precis. Det var det som var min avsikt. Det var verkligen min avsikt att försöka landa precis inom tidsramen. Det är lite sådär synd att det inte... Det var bra nära i alla fall. Vägen bryter över Kutaisi.